Hallå, har ni fastnat? Det känns har ni fastnat? I en ormgrop. Och jag trivs. Hallå, vad är ni fast eller? Vad gör ni? Vad har hänt? Vi spårar lyftor. Vad händer? Vi måste dra nu. Vi måste dra nu. Hoppa ur. Vi måste dra. Vadå? Ska vi dra? Ja. Hör du, jag stannar kvar i kärleken. Ja, men gör det. This is the place. Nej, rullatorn är fan så att...